Hej och välkomna till ett litet annorlunda avsnitt av HiFi Consults YouTube-kanal. Vi har haft semester, vi har inte gjort något nytt på en månad ungefär. Men nu är det väl dags. Den här pratade vi om förra gången, kedjeprincipen. Idag ska vi utveckla det lite grann med en och annan, vad ska vi kalla det för, missuppfattning som jag tycker när det gäller HiFi och olika produkter. Det kan vara förstärkare, högtalare, kablar, alla delar i en kedja helt enkelt. Och det är just detta att man vill hitta sitt ljud, vilket gör att jag tycker att man går ifrån det som är riktig HiFi, High Fidelity. Vad gjorde de där när de spelade in? Ska man lägga sin signatur ovanpå det så blir det inte lika mycket HiFi, om ni förstår. Och för att demonstrera detta i någon mening så ska vi då definiera 1. Upplösning och 2. Neutral klang. Och då kan man använda sig av en skiva. Det här kan ju vara en källa kanske. Vinyl, pickup, streamer, CD-spelare. Här har vi en kabel. Förstärkare. Har vi mer kul? Det kan vara käckt att ha en högtalare också. Och nu har jag satt i 4 stycken klara rutor. Och om man då tänker att vi har samma kvalitetsnivå ungefär på grejerna så kan vi lägga bort den här. Men det här är för att man ska förstå kedjeprincipen med de olika källorna och hur viktiga allihopa är på något sätt, va? Till slutresultatet. Och varför visar jag då detta? Jo, vi tar klangbalansen först. Om man då vill ha en visst färgat ljud så är det ganska lätt att få till. Man kanske vill ha någonting som är lite skimrande, lite rosa, lite gulligt. För det gillar man. Så man köper en förstärkare som har den egenskapen. Ställer vi den där. Vi kan ju se hur det ser ut. Nej, det kan vi inte. Du kan ju först zooma in och se hur ser parken ut bakom mig. Har du fokus? Detta vi tittar på nu är då ofärgat ljud av hög kaliber, kan vi tänka oss. Och så har man idén att man vill ha något som är lite skimrande och lite gulligt och sådär. Och då sätter vi ner den här och ser vad som händer i kedjan. Då ändrar ju sig färgerna i gräset en smula och sådär, va. Om man då har tanken att man vill att det ska vara lite mörkt också, ljudet, då kan man ju sätta på något som är lite småmurrigt där. Får du vara med autofokus eller med fokuset där. Lite färgat och lite mörkt. Och nu spelar det ju ingen roll hur bra källa vi har. Eller hur klara och tydliga kablar vi har, va? Och sen kan man ju överdriva en smula genom att sätta, om man gillar mulligt rörljud till exempel. Ja, ni fattar. Den kan vi nog ta bort med en gång. Vi byter tillbaka igen. Det där är då vad som händer om man ändrar klangen. Balansen i det man lyssnar på eller tittar på. Sen finns det de som tycker att upplösning, det är inte alltid bra. För att det blir jobbigt att lyssna på. Och då har man i min värld inte fattat någonting. Det är klart man har. För man har hört det där som man inte vill lyssna på. På mässa eller hos någon kompis eller någonstans. Och gud vad mycket detaljer det är.
Det är nog en hög upplösning. Och det kanske det är. Men mest är det nog att det saknas bas. Och sen har du något stickigt, jobbigt ljud på något sätt. Va? Det är inte hög upplösning. Det är bara jobbigt, stickigt ljud. Om man då ska ta ner den här upplösningen lite grann. Vad händer då? Här har vi 3 stycken jättebra klangneutrala hi-fi-produkter. Och så tänker man att ja, men jag vill nog ha, det ska vara lite softare. Det ska inte vara så jobbigt att lyssna, va? Så jag köper en högtalare som är väldigt soft. Och nu spelar det ingen roll hur bra de andra grejerna än är. Du får en produkt som softar till alltihopa. Detta är då ett väldigt grovt sätt att exemplifiera det här med klangbalans och upplösning. Som är lite svårt utomhus. Det speglar sig och grejer. Det blir inte alltid riktigt som man har tänkt sig. Men hög upplösning är alltid av godo under förutsättning att klangbalansen är neutral. De två ska alltid hänga ihop. Då har man inga problem. Då har man det som vi har här nu. Du ser parken. Det är inte färgat, det är inte suddigt. Och det är klart, det blir ju alltid bättre ju färre prylar man har. Och bäst är ju inga prylar alls utan på konserter naturligtvis. Och det är dagens utomhusövning. Tack för att ni tittar. Efter dagens lilla tur utomhus så kompletterar vi en smula i mer kontrollerade former. Det här är något som vi diskuterar varje vecka på HiFi Konsult. För det sitter så hårt detta att jag vill ha mitt ljud. Och det är i och för sig inget fel på det. Man kanske vill ha ett sound. Det är en fri värld, det får man göra. Men vi är ju mer, vi gillar ju att vara på toppen på pyramiden. Istället för att prata om du ska ha det här varumärket eller du ska lägga 1 miljon på en hifi eller du ska ha det som passar dig för du är unik, kära kund. Du ska ha ett speciellt ljud som bara jag kan ge just dig. Bullshit. Så tänker jag alltid i termer om att försöka i någon mening utbilda eller lära ut detta. Vad är det man lyssnar på? Hur lyssnar man? Vad är det som gör att det blir roligare att lyssna i en del anläggningar än i andra? Och då ska man undvika det där med att lyssna på 2 kanaler fast bio då. Alltså man tar en subwoofer och annat elände. Jo, man snickrar och knåpar och grejer och försöker få till det och så ska man vara unik och så ska man hitta något som passar bara en själv och så. Det är lite något här tidens anda. Och vi försöker då att lära ut det där med det gamla begreppet hi-fi, hög trovärdighet. Och det i och för sig, det kräver ju att man har någon som varit intresserad när de spelade in. Va? Inspelningstekniker och de här som sätter mikrofoner och alltihopa är ju jätteviktiga människor. De måste ju vara lite besjälade av att det blir rätt. Va? Och det kan bli rätt även med det som jag kallar för mixerbordsmassaker. Som du lyssnar på Yellow eller någonting så är det oerhört välproducerat och kul att lyssna på i en riktig hi-fi-anläggning. Så man måste inte lyssna på hi-fi Plinkeplonk eller Haydn och Mozart eller sådär. Va? En riktig hi-fi-anläggning som är neutral och har hög upplösning, den är mycket roligare att lyssna på all musik i. Och tänker ni efter lite grann så har ni säkert hört det att de som skaffar en bättre anläggning de får en bredare musiksmak. Eller ja, det är mer okej att lyssna på musik man inte har
kanske lyssnat på förut då. Jag har tagit fram en bild som jag tog för, tror jag, 4 år sedan. Det är vinter, det är smällkallt. Om man då ska likna ljud vid en bild så kan man göra det på det här sättet. Så här ser originalet ut. Det är ganska kallt, det är en blek vintersol. Jag tror det är januari. Mycket av det man hör är att man har ett ljust ljud i sin anläggning. Man gillar inte... Ja, man är inte nöjd därför att det är lite ljust och skrikigt. Light står det. Jag har döpt de här bilderna så man ska kunna orientera sig. Här har vi alltså ett lite ljust och jobbigt ljud då. Undrar vad originalet tog vägen. Den har vi här. Här är bilden. Så ser bilden ut. Och börjar man då med lite light. Och så vill man åtgärda detta. Men det kan man ju förstå. I grunden har man alltså då köpt fel grejer. Man har inte sökt neutral klangbalans. Utan man har blivit impad av något som har hysteriskt mycket detaljer och bra smäll i det hela. Och då försöker man då lösa detta genom att kompensera det med kanske en mörk kabel eller lite dova högtalare och så vidare. Och då ser det väl ut så här, va? Det blir inte så där himla neutralt egentligen. Funkar det inte det så kan man ju ta ett par mörka kablar också. Och då kommer ju allt du lyssnar på, eller alla bilder du tittar på, kommer ha samma grundmörkhet, samma pålagda effekt helt enkelt. Det finns utrustning som förstärker och målar till det något alldeles extra. Här har vi en oljevariant. Jag skulle kunna nämna ett annat märke som romantiserar och tar ut svängarna lite grann, men det gör jag inte. Så finns det de som är lite mer skarpskurna. Mycket effekt och ja. Det blir finliret försvinner helt enkelt. Då kan det se ut så. Motsatsen existerar också i mängder. Det kallas för musikaliska produkter. Sådana djur finns inte, som ni vet, som jag tycker. Musikaliteten ska ju bo i originalet, inte i prylarna. Och så har vi det som jag kallar för gult rörljud. En bra rörförstärkare beter sig inte så här. En bra rörförstärkare hör du inte att det är en rörförstärkare. Det här berörande historierna, det är ju bra om det finns på inspelningen. Samma här. Tycker man det blev lite för mycket rörljud så vill man förstärka det, eller rättare sagt korrigera det med någon kabel eller någonting sånt där, och så då blir det neutralt något. Så om man går ifrån det klangneutrala så kan du aldrig få tillbaka det. Det går inte att kompensera det senare i kedjan. Så det här är vad vi strävar efter. Så långt det är möjligt. Och om klangbalansen är neutral så kan upplösningen vara hur stor som helst. Jag kan ta ett exempel till. En bild jag tog 10 år sedan, tror jag. Det här är någon form av dramatisk solnedgång över slätta runt Vara, Skara, Lidköping. Ofta så ser det väl ut så. Det här är alltså prylar som har lite lägre prislapp helt enkelt. De klarar inte upplösningen, men i bästa fall så har de någon form av klangneutralitet.
Även här är det ju tacksamt att braka på med någon förstärkare som gör extra allt. Som en oljemålning. Vanligt är dock att en del magi försvinner när det blir ljusa, jobbiga prylar som man lyssnar på. Jag tror ni förstår tanken. Och i rörljus så blir det sådär. Och när man har murrat ner sin anläggning ordentligt så blir det så. Så om du har en bra pryl och du kanske har 2 bra prylar. Har jag 2 bra prylar? Ja, inte just här. Och så har du ett par kablar till exempel som då inte är så himla roliga. Då spelar det ingen roll hur bra den där är. Före eller efter eller någonting. Det är alltid den här du lyssnar på. Det är den som sätter begränsningen. Bra att tänka på. Udda avsnitt. Tack för att ni tittar och tack för alla kommentarer. Jag försöker svara på alla om de inte är allt för, jag vet inte. Jag har blivit kallad både det ena och det andra. Tvålförsäljare var det senaste igår. Vi gör en ny video i den här veckan och då kommer det handla om påhängsbaslåda. Eller bilar med 5 hjul. Eller människor med 2 ben och en krycka. Eller ja, ni fattar poängen. Tack för att ni tittar. Hej då.